Välkommen till mig, Smutsen, som spelar Dark Souls 3. Det vet ni om i det här laget. Det ser ni på rubriker. Vi drar tillbaka till Firelink Shrine på en gång. Vi är precis där vi slutade travel, Firelink Shrine. Orsaken är det att vi har 9500 själar som vi ska levela upp. Vi ska level up. Och det är det vi ska göra. Vi ska inte uppgradera någonting, vi ska bara levela upp. Och sen ska vi fortsätta på den här vägen, Road to Sacrifice. När det är någon gång vart efter där ska vi ta level up. Ska vi ta vägen bak. Två levelar. För jag börjar för hälsa. Jag gillar att ha bra hälsa. Det är faktiskt det. Men jag funderar på om det är dags för endurance också, så vi får lite mer stamina. Så vi klarar av att göra lite mer. Det var så jag resonerade. Road to sacrifice. Så får vi se vart det här leder. Laddningsskärmen är inte allt för farliga. Visst, nu när man hoppar mycket mina bonfires. Men laddningsskärmen är inte allt för jävla långa som med Bloodborne. När det släpptes, då fick man ju sitta och vänta typ 45 sekunder. Nej, men 30-45 sekunder däremellan någonting, tror jag det var. Kanske upp till en minut på vissa ställen innan man kom igång. Här är det ju ändå inte allt för farligt. Road off, inte road to, utan road off sacrifices. Börja med att bara titta ner och ser att det är en skogsdunge innanför. Det lylas så kanske bara. Redan här hade vi en liten böjd critter. Hello. Oh. Okej. Antagligen hade jag jävligt dålig timing. För direkt jag precis skulle slå, då slog han. Ah, här kan du gå upp. Trevligt. Kunde jag inte blivit belönad med någon grej när jag ändå hittade att man kunde gå upp här? Vi har items där nere. Vi har några dudes. På väg genom den porten. Ah, ja. Pärleporten. Där hade vi en item till. Och jag trodde han skulle börja förvandla sig. Shivering Stone. Vad? Restore HP, en boost frost resist. Schysst. Shivering Stone? Nej. Känner inte igen någon. Får vi börja bläddra här då? Någonstans ska det finnas en stone. Där! Undo weapon infusion, okej. Okay. Jump attack. Vi har två dudes sittande där. Vi hade en item bakom kärran. Har ingenting upp till. Vi hade en dude här också. Räcker inte med att bara springa och göra en plunging attack. Du, är ingen mening med att hoppa här. Jävla nötter. Vi bara gör livet surt. Det fanns ingenting här, eller? Det var annorlunda däremot. Ja, vi poppar en Estus. Vi var ju lika bra. Traveler. Vi har någon som rör sig där. Nu kommer all hell break loose. Okej. Trevligt gasmål du gjorde där borta. Du som inte ens...
Ja, här skulle jag nästan vilja påstå att man skulle kunna hoppa ner. Fan vad häftigt. Vi ska kolla läget först lite till där. Du, tack för den kommentaren. Jag brukar ju hålla ögonen öppna för såna där avstickare. Där har vi under tunneln. Vi håller till upp till. Nej, men vi hoppar ner på en gång. Jag gillar att ta såna här avstickare. Nu ska vi se. Där var den. Det var lite för långt. Undrar vart någonstans mina souls är någonstans. Det var ju tråkigt att det var lite för långt för min fall damage att hantera. Prutt! Ja, Ushikatana! Ja, nu vet vi vad som väntar i alla fall. Ja, nu blir... Nej, vad är det? Jävla avgrundsvrål. Har vi två dudes kvar här? Men... Jävla... Snabba drägg. Kom ett lina galsmoln mot den. Nu ska vi kuta på att ta den där jäveln. Självklart är den på mittplattformen där nere va? Ja. Det är ändå några souls. Det var lite långt. Fanns det ingen annan plattform att landa på här? Okej. Vi prövar då. Nu har vi max hälsa och då prövar vi. Då överlevde vi. Twin daggers. Brigande twin dag. Oh, inte hoppa ner på en gång. För då är det ombrådd på en gång. Vi ska vandra upp här igen. Who are you, man? Oh, God damn it, man! What the fuck? Står den där värsta butcher's knife? Ja, 3,500 själar får jag nog räkna med kanske är borta. För jag tror inte jag kommer kunna... Hon körde ripost på mig. Shit! Ja. Två dödsfall här nu. Men nu vet vi om det. Trevligt. Shivering Stone. Okej. Ta det här för att slippa ambush. För säkerhets skull en fjärde slag. Flyger fjädrar överallt. Den till vänster skiter vi. Var ska vi? Jag har inte fått tag i skölden som blockerar 100% fysiskt. Det brukar liksom vara min.
Det är den bakifrån som kom där som jag inte trodde. Okej, här nere vet vi om att där står det någon livsfarlig. Undrar vem du slogs emot? Freakshow. Vi skulle vilja gå upp där och kolla hur läget ser ut. Undrar om man kommer upp där då? Ja, det är väl bara på ner sen gäller då. Okej, då ska vi se om vi kan ta henne nu då. Hon kommer va? Trodde du det själv eller? Kom igen nu. Nu gick det lite smidigare. Lite bättre utrymme, lite mer förberedd. Butcher's knife! Schysst! Kan vi ta mina själar? Det var ändå 3000 nu. Ja, bra. Butcher's knife! 24 styrka. Undrar om den är lika bra som i tidigare spel. Oh shit. Min TV håller på att gå sönder. Den håller på att skifta ibland väldigt mörkt. Så att det är ibland stundtals extremt svårt att se. Klart vi går upp här och kollar lilla. Du verkar ligga och sova bara. Det var bra. Bra mig. Väck inte upp honom. Väck inte den bearda så. Titanic Charge. Yes, grymt. Vi har typ, han står där, eller den står uppe till höger, så ser det ut som vi har typ 3-4 stycken här. Vi får gärna komma en i taget. Ni slår. Dör på 3 slag. Du hade röda ögon, din jävla lilla best. Du var ju besatt. Corvian Great Knife. Ja. Okej, är det ditt brål som aktiverar dem kanske? Ember. Did we do all? Och nu bara
kolla runt att vi verkligen ser ut som vi har varit överallt. Det där... För det går ju att droppa ner där det syns, men det verkar inte finnas direkt någonting där nere. Jag får kolla lite där på andra sidan också, bara... Joho då! Joho då! Fuck yeah! Killar i näsan. En hund av allting. Oof! Ha! Ja, det är mycket sånt klippa genom väggar alltså. Ja. Brelil Divine Tome of Karim. Ja, vi ska dyka näst så vi inte glömmer det. Nu ska vi kolla. Items. Brill Tomb. Ja, det var en bok i alla fall. Learn High Miracles of Karim. Jag använder inte mirakel. Morn's Ring. Trevligt. Vår tredje ring. Boost Miracle. Så jag använder inte mirakel. Så vi skiter i att equippa den. Orsaken till man kan ju tänka att ja, men då kan jag lika gärna equippa den även om jag inte direkt har någon användning för det, är ju just för att då, vad heter det, det väger ju en del, Finns det inga item här uppe? Nej. Jump down man, okej. Okay. Onwards! Det står massa dudes där nere. Ja, det är en bonfire så jag känner mig ganska lugn då. Bonfire lit. Vad är ni för några då? Hej på er. Blue Sentinels. Hello. How do you do? I'm fine, thank you. I am Anri of Astora, unkindled like you. Uh-huh. This is Horace, a friend and travelling companion. Are you too in search of the Lords of Cinder? Mm-hmm. We are well along the Road of Sacrifices. Below us is the Crucifixion Woods. Beyond the flooded woods lies Farron Keep, home of the Undead Legion. Further yet is the Cathedral of the Deep. We seek the cathedral, home of the grim Aldrich. We may go our separate ways now, but we are both seekers of lords. The next time we cross paths, one may find the other in a time of need. May the flames guide your way. Oh yes, Horace. He's not very talkative, but don't think ill of him. He's an upstanding, kind-hearted knight. Fine partner for this grueling journey. Without his help, I would have cursed this onerous duty long ago. We are well along the Road of Sacrifices. We may go the next time we cross. Okej. Kanske kolla lite snabbt hur det ser ut här. Wood of Crucifixion. Går någon jävla lirare där? Värsta påken. Okej, där uppe. Vi var ju där draken är. Eller? Ja, vi var någonstans där en drake var på en bro. Jo, precis. Här uppe var vi ju. Hela här bakom i Undead Village. Där var ju upp... Alltså, första bossen var ju där uppe någonstans. Och här är vi alltså då nere i skogen.
För det jag tänkte säga det jämfört med tidigare spelare, Dark Souls 1 främst, då var det liksom, du började här och sen sprang du runt på en väg runt så här, sen kom du tillbaka dit. Sen kallade du upp någon annan väg som gick så här, sen kom du tillbaka dit och sen kom du ner och upp och så här och så gick du runt, så kom du in på den vägen och sen hela den världen var så här ihopknuten. Så vi får väl se hur det här spelet blir. Just nu så känns det mer liksom lite mer linjärspåret. Visst att det finns lite vägar att gå med under banan eller vägens gång om man säger sådär, men inte direkt att det knyts samman på något bra sätt. Damn it. Du har ju bara en jävla kvist att slåss med. Och sen var det täppt i näsan, hörde vi ju klart och tydligt. Nej. Vi går den här vägen. Spel. Oh. Okej. Nu är det träsk här nere alltså. Det är lite wrong turn känsla på det här. Då har vi en sån här jävla gassvamp igen. Two dudes. Tre. Undrar vart ni går någonstans. Bra, jag har grejen. Åh, det kom en till pinne till höger såg jag. Hello. Bra. Tre. Hade haft lite styrka så hade jag kunnat ta någon på två kanske. Skulle ha restat uppe på bonfiren, var det jag glömde. Vet om lite mer styrka så hade vi grejat det här på två slag. Det är det handlar om. Så svar för Titan and Chard. Det är lite rörelse där ute. Det ser ut att vara någon sån här crabs. Vi håller oss till på landet. Ja, det är nog crab people. Jag har två dudes till här framme. Såg inte honom förrän han började röra sig. Oh shit, vad snabb det var då. Såg det här itemet, vad den jag var ute efter. Det gäller liksom att hålla bra distans hela tiden. Titan Shard. Då har vi en påle där också. Han kommer. Jag tror inte han skulle göra det. En, två, tre. Rotten Pine Resin.
kändes som ett hyfsat stort område ändå, för att säga. Jag såg inte honom. Yes. Ska ha itemet som åker här bortåt någonstans också. Då såg vi där hade vi den. Till vänster. Bra. Du droppar ingen här. Twin Dragon Great Shield. De har gjort väldigt bra på vissa mobs här. Att de är väldigt inkamouflerade i miljön. Ta det lugnt. Dun. Nej, jag dog! Fucking Christ. Det var inte riktigt det som var meningen. Okej. Okay. Ja, jag hade ju bara Enestus när jag kom. Det var lite kanske kaxigt att försöka ta hela området på Enestus. Det var 9000 souls för uppe. Mm. Nu har de förflyttat på sig och aktiverat dem, bra. Road of Sacrifice. Fulan här. Där kommer det. Oh shit! Vilken lång räckvidd den här. Har det. Bra. Inte direkt svårdödare om man bara håller sin distance. Bara inte... Titanic Char, bra. Håller... Här hade vi min. Poison, mother bloody hell. Tänkte inte på att de den där giftiga gasen de gjorde. Poison, den går jävligt segt. Har vi någon poison moss? Rotten pie, någon som... Nej, vi verkar inte ha någonting. Får ta bort poison. Fading soul.
Då är frågan om vi ska fortsätta åt det här hållet, om vi ska ut i swamp. Det är ett väldigt stort område, det är ett hyfsat öppet här området, det är rätt skönt att springa kring i. Okej, hej på dig! Yes, jag hann! Woho! Ingen tillbaka. Ember. Röda ögon ger Ember. Förstör lådorna, ni vet att ni vill. Vet att jag vill. Där är en. Skönt. Är det en ember till här eller? Nej, du droppar ingenting. Tråkigt. Tog det stopp. Ja, ramla ner då. Jag vet att ni vill. Skönt att ni gjorde synkad attack verkligen. Den här var snygg. Estus Shard King. Det var värt den här lilla detouren, utan tvekan. Ja, det är en massa krabbor där ute. Vi ska kolla till dem alldeles strax. Vi ska springa runt här. Jag som bara skulle göra en liten titt, så blev det typ 10... Åh, vänta här. Hello. Vilken jävla slump jag såg hålet i väggen här. Bra, det gick i vägen ändå. Tar allting. Crystal Gem. Heretic Staff. Här känns det konstigt om det skulle vara några Illusionary Walls, men... Alltså jävla... Jävla fetingstort område, det enda jag har att säga. Ja, det kliar lite här. Höften. Mycket intressant område också att springa omkring. Jag gillar den här... Den... Se att en Crystal Lizard där, det brukar alltid vara någon form av trap. Vi har en item där ute. Ja, ja du, det är enormt, eller enormt, men det är stort. Hej på dig! I saw you, man. Shield man, hello. Bye, shield man. Tycker de har, om det finns några Illusionary Walls någonstans så har de varit grymt bra på att kamouflera dem. Här har vi en lugn kille.
This is unexpected. I don't often have visitors. Oh, yeah. What do you want? This is my study that you've happened upon. If you haven't any business, I've reading to get back to. How intriguing. Very well. Indeed, I am a sorcerer, with plenty to share. However, what champion demands service without recompense? Clearly, you're not that sort of man. Uh-huh. So you will make me a promise, that in exchange for my teaching, you will bring me knowledge. Of course. In the form of scrolls detailing sorcery's secrets. Well, can you assure me of this? Yes. Very well. You're no fool. I take it you understand the weight of a promise. Yes. I am Orbeck of Vinheim. Orbeck of Vinheim. One. I shall teach you sorceries. We will learn together. It shall be like our very own school. Oh. Fanns det någon av er som sköt magi? Det hörde vi ju. Han står en bit ner där. Fucking Christ, jag försökte bara dra därifrån för att kunna heala. Helvete. 13 000 själar ska inte bli av med. Vi ska hämta dem där, vi ska göra det där. Shit, pomfrit. Halleluja. Hela vägen tillbaka här. Det måste ju komma en bonfire där någonstans. Det är ju en bra bit tillbaka att springa. Nej. Droppa ner där, då är det fall damage. Vi tar det lugnt metodiskt, vi ska tillbaka dit. Vi vet vad som väntar. Ja, då. Vi stack ju hit. De går där. Man kan inte vara några items där framme. Svårt att backstabba dem här. Men ja. De har hittat allting en gång. Då inser man hur mycket lättare att springa tillbaka. Free soul, så har jag såklart
ta dem där, men det var inga freak souls. Min stamina tog slut, så jag fick en helt gratis lag på mig. Så bra, bye. Oh, backstab. Pike, grymt till vapen. Det känns ju som att det är en ambush. Nej, vi tar rövaren. Hade du rätt att det var en lurig grej. Långsvård. Magic. Warriors slumber ahead. Okej. Okay. En item där uppe, trevligt. Det finns ju en hel del kvar att göra den här. Ja, finns en hel del kvar att göra. Vi ska som sagt... Hade jag tur. Wow! Hoppar jag ner här finns det ingen point of no return, om man säger. Backstab for win! Ring of Sacrifice, vad är det för ring då? Nu har vi två ringar. Lose nothing upon death but bring breaks. Kanske är bra att aktivera och hoppa på sig när man ska till boss. Men vi, ja, jag är nyfiken där hålet där. Men vi, ja, vi ska ha våra själar, mina själar där inne i det stora rummet. Det är det som gäller. Det är dit vi ska. Det är här inne. Åh! Wow! Ha! Jag råkar ramla ner ett hål i golvet. Och så lyckas jag överleva dessutom. Sorcerer's Hood! Ja, nu kom vi ner och fick vi kolla in den här lilla ingången. Löste sig själv. Sage Ring. Short run spell casting time. Rätt i själar, det är, ni droppar Blood Red Moss klump nästan allihopa, två. Men då kan jag lika gärna ta den här själen här. Green Blossom. Oh fuck! Crab mama coming! Okej! Okay. Springer du... Ja, bra.
Då vet vi det. Vi ska fortfarande ha mina själar. Det är väldigt lång tid för att komma och plocka upp lite själar bara som jag loser. Ja, det är ett väldigt långt avsnitt där. Vi ska runda av där så fort som det bara går. Det jag ska göra nu är ju givetvis att jag ska springa runt här. Det var väl ingen mobb här uppe, tror jag. Sen ska jag springa runt och ta itemet i trappan vi hittar. Helvete, vad damage. Den där jävla solar har vi inte att leka med. Än så länge så får vi säga att när man slår och man slår igenom väggen att det inte mycket sting sådana saker som är i tidigare spel, vilket är jävligt skönt, för det var ju ett irriterande moment. För jag ska springa och ta han här bak. The soul fucker. Är du sist här då? Fan, du dum i huvudet. Bra! Okej. Det ser ut att vara ett stort område här. Det här ser ut att vara en bossfight. Då gör vi så här, lose nothing upon death. Så vi har ju ändå 4S. Okej, du är en sån Crystal Sage. Okej, på något sätt. Det är kuta fram och yes, misk. Nu kör vi. Okej. Trevligt. Var tog du vägen? Var är du? Where are you? Måste göra något mer. Nej, jag såg dig. Okej. Oh shit. Oh. Jag ser inte någonting, jag hatar när jag inte ser någonting. Okej,
Fucking shit! Dog den? Första försöket! Ero! Det... Så! That's how you do it! Grymt! On bonfire. Fan vad lörd. Kaxig jag är nu. Nu har jag 20 000 själar också. Då skulle jag kunna köpa nyckel för att göra tornet, men tänker inte göra det ännu. För jag vill levela upp lite. Okej, men grymt. Tack för att ni tittar. Smutsen regnar ut. Efter att ha dödat en boss på första försöket. Det där var ju grymt. Tack. Game on.